Dagens rubriker, finns det riktiga superhjältar? Och det här är då del två i en serie som vi har under hösten då vi kommer gå igenom Efeserbrevet. Ett brev som Paulus skrev för att uppmuntra människor som bodde i Efesos eller runt omkring där i sin tro att de framförallt skulle upptäcka vad det är för skatter som Gud ger oss när vi får vandra med honom, leva tillsammans med honom. Och del ett finns att lyssna också på vår hemsida. Och det får ni väldigt gärna göra. Vi ska då få börja med att läsa dagens text. Den finner ni på baksidan så får ni lyssna här. Paulus skriver då. Jag upphör därför aldrig att tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Sedan jag nu har hört om er tro på Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga. Jag ber att vår Herre Jesus Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Må han ge ert inre öga ljus, så att ni kan se vilket hopp han har kallat oss till, vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga, hur väldig hans styrka är för oss som tror. Samma oerhörda kraft som han med sin kraft, makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himmelen. Högt över alla härskare och makter och krafter och herravälden. Över alla namn som finns att nämna, såväl i denna tid som i den kommande. Allt lade han under hans fötter och honom som är huvudet över allting gjorde han till huvud för kyrkan. Som är hans kropp, fullheten av honom som helt uppfyller allt. Ni var döda genom era överträdelser och synder. Den gång ni levde i dem på denna tidens och världens vis och lät er ledas av försten över luftens rike, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Sådana var vi alla en gång då vi följde våra mänskliga begär och handlade som kroppen och våra egna tankar ville. Och av födseln var vi vredens barn, vi som de andra. Men Gud, som är rik på barmhärtighet, har älskat oss med så stor kärlek att fast vi var döda genom våra överträdelser har han gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta och uppväckt oss med honom och gett oss en plats i himlen genom Kristus Jesus. Därmed ville han för kommande tider visa den överväldigande rika nåd i sin godhet mot oss genom Kristus Jesus. Ty av nåd är ni frälsta genom tron, inte av er själva, Guds gåva är det. Det beror inte på gärningar, ingen ska kunna berömma sig. Vi är hans verk, skapade genom Jesus Kristus, till att göra de goda gärningar som Gud från början har bestämt oss till. Förra veckan var det del 1, men också den här delen är då del 2. Och vänder ni på bladet tillbaka igen så ser ni också vad som är text för nästa söndag om ni vill läsa hemma för att kunna förbereda er inför det. Finns det riktiga superhjältar har jag valt att sammanfatta det som Paulus talar om här. Och som första punkt har jag skrivit därför. Förra veckan då så gick vi igenom den första delen och då berättar Paulus då som en av Jesus, kan man säga, de första ledarna för församlingen. Och då berättar han följande i de första 14 verserna. Att vi är skapade till att få leva efter faderns vilja, att få bli räddade av Jesus Kristus Guds son och att få leva här och nu i den helige andes kraft. Och så har han beskrivit det här, hur pass stort det är, vad det kan innebära. Och det får ni gärna lyssna på hemma, så får ni en liten bättre liksom, ram över det. Och så skriver han som poäng och sammanfattning då, om man drar samman det. Att få bli en troende, att få välja att få bli en kristen, att bejaka just detta att Gud vill leva i gemenskap med honom. Det är den största förmån som man kan få vara med om. Att det är en förmån att få väljas av Gud. Att det är en förmån att få bli räddad av Jesus. Att det är en stor förmån att få bli fylld av den helige andes kraft. Och när han lagt det som liksom en avslutning så säger han i dagens inledning. Därför vill jag få tacka Gud. Lite mer specifikt då. Därför upphör jag aldrig att tacka Gud. Han är så glad för han märker att det här är levande hos dem. Han märker att, som han skriver också i dagens text, att jag har hört om er tro på Herren Jesus och om er kärlek till alla de heliga. Och vad det betyder att det är faktiskt möjligt att få leva ett liv som människa
i gemenskap med Gud, där jag får erfara hans kraft. Inte bara höra om den, inte bara läsa att den har kanske funnits, utan att ge mig ett hopp att Gud har möjlighet, han har en förmåga att ge mig en förvandling, en förändring. Både i mitt liv, liksom ett evighetsperspektiv som man pratar om, i himlen, men också här och nu. Jag kommer strax återkomma till det. I vers 18 som vi läste så skriver han: må han, syfta på Gud Fadern, må han ge ert inre öga ljus. Och så skriver han: så att ni ska få möta hoppet, ett riktigt djupt hopp, alltså inre frid om att Gud, han tar hand om mig, han leder mig, han har koll på läget och våran skapelse. Må han ge ett inre öga ljus, så att ni är med om det, att ni får ett arv, det vill säga allt det som Jesus hade, gemenskap med Gud, det får också bli mitt arv. Att jag vet att när jag dör så får jag leva i frid tillsammans med Gud i himlen. Jag behöver inte räddas för döden. Det finns ju många andra saker också, men bland annat det. Och så skriver han: må han ge er styrka. Och så säger han: samma kraft som Gud Fadern lät verka i Jesus när han uppväckte honom från de döda. Samma kraft. Eller min bön, skriver Paulus, att du ska få vara med om. Och så får vi minnas att han inledde med att säga: därför kan jag inte sluta tacka Gud för att det här är verksamt hos er. Det är ganska stora saker, det är otroliga saker. Han beskriver en tro som påverkar mig måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Min familj, mitt arbete, min ekonomi, mina svårigheter. Mörker som jag finns i, att jag får kraft att ibland gå igenom dem. Framförallt att få se hur han leder mig igenom dem och kan också vända mörker till någonting som är ljust. Är det här möjligt? Ja, det är därför jag ställt frågan: finns det riktiga superhjältar? Är det här på riktigt eller är det bara egentligen påhitt eller vackra saker? Paulus, bara som ett mellanlägg här, skrivit här att tacksamheten är orsaken till bönen som han ber. Och ställt frågan som du kan få ta med dig hem. Vi går inte in i det idag, men vad är orsaken till din bön? Det är fantastiskt att få be Gud om hjälp. Men här pratar han om att tacksamheten är det som driver honom till att få be för andra människor. Den första punkten jag har lagt in och bilden är ovanför där, det är Jesus är störst. Jag har tagit en bild som jag tror en del av er känner igen från Brasilien, São Paulo, den stora Jesusstatyn som blickar ner över storstaden. En viktig fråga när Paulus beskriver allt detta som en kristen kan få leva i. Att få hopp, att få styrka, att få bli räddad, att få bli fylld av den heliga andes kraft, att få bli utvald av Gud. Är det överhuvudtaget rimligt? Är det här någonting som kan existera praktiskt? Kan Gud göra en sådan skillnad? Och då kommer man till frågan, kan jag lita på det som står? Och Paulus tror jag anar just den här saken att är det här möjligt? Och så inskärper han och beskriver dem, ger som en förklaring till det här är skälet till att ni kan lita på att Gud hör era böner och önskningar om att det här ska börja äga rum i er. Han lägger nämligen ner 2-3 meningar och verser och beskriver hur pass stor och kraftfull Jesus Kristus är. Jesus som blev människa och vandrade omkring, så beskriver han honom och så säger han så här. Som ni har i vers 21 då, att Jesus, han är högt över alla härskare och makter och krafter och herravälden. Över alla namn som finns att nämna såväl i denna tid som i den kommande. Och det här så inramar han att säga att Jesus, han är högt över alla härskare. De lever ju i en tid där de har kejsare, romerska kejsare som ser sig själva som en gudomliga gestalter som man skulle som tillbe. Då säger han, Jesus är mycket större än dem. Han är större än alla världsliga härskare. Och så går han in även liksom på den andliga sidan. Han är större än alla krafter. Han har mer makt än alla herravälden. Och så på något vis inbegriper Paulus då när han försöker beskriva den kristna tron. Både liksom den världsliga ordningen som vi känner till. Och även den andliga ordningen som jag tror de flesta människor anar finns där. Om än man inte liksom bekänner sig till en kristen tro, märker att det verkar vara andra krafter ibland som är i görningen utöver bara människor.
Och så säger han, Jesus är större än allt detta. Och vad den här versen lär oss, det är att det finns hopp. Jag tror att det är tydligt och viktigt att inskärpa just det ordet i våran tid. Därför många är oroliga inför framtiden. Också jag kan vara det. Många räds vad som ska hända med alla problem som vi har i Mellanöstern, med framförallt islamistisk terrorism. En del av er kanske sett deras filmer om världsherravälden som de planerar för att de vill kunna ta. En del är oroliga att de ska som smyga sig in i vårt samhälle med de stora flyktingströmmarna. Människor som behöver hjälp kamouflera sig in i vårt samhälle parallellt med detta. Vad ska det leda till? Det är en sak man kan vara orolig för. Andra är oroliga för praktiska saker som hur ska pensionssystemet se ut när jag går i pension? Hur ska skolan klara av dess utmaningar? Kommer allting fallera? Hur blir det för mina barn? Hur blir det för mina barnbarn? Det var väl Reagan, tror jag, den första presidenten som myntade det här begreppet, att den generation som han ledde, eller som när han var president, han sa att den unga generationen som växer upp nu är den första som har en mer pessimistisk framtidstro. Tidigare har människan i amerikansk historia då alltid fått det bättre, bättre, bättre. Helt plötsligt så började människor växa upp som började oroa sig mer och mer och mer. Det kommer inte bli lika bra. Och jag mötte även i Sverige. Det kommer inte bli lika bra som 40-talisternas generation. Det är den gyllene perioden. Min pappa är 40-talist. Och de har fått allt bättre, bättre, bättre. Och många oroar sig idag för att det kommer bli sämre, sämre, sämre. Och då är det viktigt att komma ihåg, vad är det viktiga i livet? Kristen tro garanterar inte ekonomisk välfärd eller välgång, men den garanterar att Gud har koll på din själs ingång i den här världen när du föddes och också din utgång. Av allt som är viktigt för dig att bevara genom allt så är det ditt hjärta. Och där har Gud all förmåga att kunna beskydda och bevara dig. Han har naturligtvis också makt att kunna förändra våra omständigheter. Men det absolut viktigaste som du har, det är det som finns innanför här. Ditt inre rum, då Paulus skriver, må han ge ert inre öga ljus. Och så vet han, hur kan jag be det här? Därför Jesus är störst. Han är som Jesus, statyn som blickar ner över Sao Paulo, alla problem där, trots allting som finns. Han har koll, han är överallt och han lever än idag. Det är en stor del av den kristna tron. Vi är på väg, kan man säga, mot en definitiv slutsats där Jesus är Herre och Gud kommer göra allting rätt. All ondska, all orättfärdighet, allt mörker kommer en dag att förgöra och förlora. Det här är det största som den kristna tron har. Och det vi kristna kallade att få både dela, få vittna om och få berätta och glädjas över om och när vi har funnit det. Att vi kallade att få ge sanning till en värld som många gånger har hamnat bort ifrån sanningen, in i mörker, ljus till dem och ett hopp där det börjar kännas och där det finns hopplöshet. Jesus sa, jag är vägen, sanningen och livet. Han sa också, den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Och när Paulus har skrivit färdigt här att Jesus är störst, så slutar han med att säga det här. Det är bara en tanke jag skickar med också idag. Att Jesus gjorde han till huvud för kyrkan. När vi tänker kyrka tänker vi byggnad, naturligtvis. Ganska självklart. Vi heter ju Sörbykyrkan. Bor man här omkring tänker man, ja, kyrkan är en plats. Här skriver han att Jesus är huvud för en kyrka. Är han huvud för våran organisation, för våran byggnad? Jag tror att han är betydligt mer intresserad av människor, av dig och mig. Vad betyder det för att han är huvudet för oss? Jag skrev som till er för en fråga att ta med sig hem här då. Det stod inte på pappret där. Men om Jesus verkligen är den här chefen då, vad säger det er om mig? Vilken är min funktion som präst i den här församlingen eller Gustav? Vad säger det er om styrelsens funktion, andra förebilder vi har, om Jesus får vara huvudet? Någonting som också är värt att fundera på. Men första punkten är, Jesus är störst. Därför kan vi frimodigt be honom om räddning för oss själva och för våran värld. Varför är det här viktigt? Att tala om att bli räddad. Därför att jag är rätt övertygad om att vi behöver hjälp. Och Paulus var helt på det klara med att vi behöver hjälp. Och då blir det viktigt att tala om, finns det någon som kan rädda mig på riktigt?
och rädda mig från det jag djupast sett behöver räddning ifrån. Vi fortsätter. Paulus går in på kapitel 2, vers 1 här, och så säger han de här orden som vi ibland kan häpna inför, rygga tillbaka inför, tycker jag känns märkliga eller svåra att hantera. Men han skriver om, och så säger han så här: ni var döda. Det är rätt starka ord att skriva det till människor som lever. Ni var döda genom era överträdelser och synder. Den gång ni levde i dem på denna tidens och världens vis och lät er ledas av försten över luftens rike, syftar på djävulen, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Och så säger han, sådana var vi alla en gång. Vredens barn. Paulus gör det rätt tydligt här att vi är i ganska stort behov av räddning. Vi behöver en hjälte. Vad menar han när han säger så? Ni var döda. Det första han menar, som är underförstått, det är att ni lever nu. Det är det första som är viktigt. Nu lever vi. Alltså, han talar om en skillnad som äger rum i en person. Som kan äga rum när de börjar komma till tro på Jesus. Vad menar han med döda? Ja, det har människor funderat mycket över hur man ska förstå det. Den generella förståelsen av det är följande. Att vi människor har en andlig, kan man säga, dödhet. Vi finns tillsammans i en andlig död innan dess att Jesus har väckt oss till liv. Det är den klassiska kristna förståelsen av detta. Och vad betyder det att vara andligt död? Ja, det kan man också fundera över mycket. Att vår kommunikation, vår gemenskap med Gud är avbruten, är skadad, är inte hel. Eftersom den förståelsen har. Alltså, Paulus han menar att vi människor är ju alla vid fysiskt liv. Okej, uppenbart. Ingen försöker säga någonting annat. Vi alla är fysiskt liv. Hjärtat slår. Och samtidigt så kan vi vara andligt döda, alltså andligt stumma. Liksom åtskilda ifrån Gud. Vi märker att han är långt borta ifrån oss. Det är så vi upplever det. Egentligen är det ofta tvärtom, att det är vi som är långt liksom borta ifrån honom så. Och vad får det här med sig? Ja, det får inte med sig att mitt liv behöver bli dåligt rent mänskligt sett. Jag kan ha en lycklig period i mitt liv eller hela livet. Jag kan ha det gott ställt, ekonomiskt, relationsmässigt. Att det fungerar väl med hemmet, med liksom allt som vi tycker är värdefullt under de tider vi lever här. Det mesta kan fungera rätt bra. Men det Paulus säger att det fattas någonting. Vi har blivit oförmögna att leva hela livet tillsammans med Gud. Någonting saknas. Det finns en del som inte är, så att säga, hopkopplad. Och så säger han till dem: det här har ni varit med om, ni har varit döda. Hur kännetecknades det här livet som ni hade? Så skriver han ju då: det kännetecknades av att vi följde våra mänskliga begär och handlade som kroppen och våra egna tankar ville. Och det var det jag pratade om förra veckan, att vi är skapade att få leva i gemenskap med Gud efter faderns vilja och få bli ledd av den heliga andes kraft. Och då pratar vi också om vad innebär det när man inte lever i det. Behöver vi verkligen hjälp? Stämmer det här med att vi har en form av andlig dödhet? Låt mig bara få liksom ha en envägsdialog med er om detta. Jag får ställa frågan så här: hur mycket har vi utvecklats? Den tanken slog mig när det blev översvämningarna för 10 år sedan i Katrina. Man firade just nyligen 10-årsjubileet, om man nu kan kalla det för ett jubileum. Men man har rest sig upp i alla fall ur den staden när den liksom föll av vattenmassorna i USA. Det som hände då var att du har ett välfungerande samhälle. Och samhällsstrukturen slogs sönder. Direkt så började det bli problem med plundringar, med våldtäkter, med överfall, med rån. Alltså så fort som polisväsendet togs bort, så började saker och ting kapsisa.
Och då väckte mig då för 10 år sedan då frågan inombords, men hur goda är vi egentligen om vi tar bort våran liksom, kan man säga, statsapparat som bevakar oss? Vad händer om den här liksom kontrollfunktionen försvinner? Hur skulle vi bete oss på vägarna om vi visste om att det fanns inga påföljder överhuvudtaget? Hur många av oss skulle motiveras? Saker och ting skulle börja glida både si och så. Alltså idag har vi ju kunskap om hur man kan uppnå perfekt hälsa genom kosten. Samtidigt så ökar ju sockerintaget som aldrig förr. Vi har kunskap om hur människor lider. Till och med inom Europa finns det tältläger där vi inte i stort sett verkar göra någonting. Det görs mycket av ideella organisationer. Samtidigt så är det mycket lidanden som äger rum. Vi ser det nästan dagligen, om man gör det dagligen, om man läser nyheterna. Man får ont i hjärtat, man ser hur barn skiljs från föräldrar vid ungerska gränsen. Det har kastats tårgas av soldater och poliser vid andra gränsövergångar mot flyktingar som försöker ta sig in. Vi känner till allt detta. Hur kommer det sig att det trots allt äger rum, alla dessa orättvisor, när vi ändå har kunskap om det? Under andra världskriget kunde vi på något vis säga, vi förstod inte. Vi visste inte. Under första världskriget, när det var ett folkmord då, och det är fruktansvärt många som dödades och internerades i olika läger och avrättades. Det vet vi inte så mycket om. Men nu lever vi i all möjlighet att kunna påverka. Trots detta är våra hjärtan många gånger stumma. Hur kommer det sig? Om människan är så god i sig själv. Vi vet allt om skadliga effekter. Vi vet hur man skapar de perfekta äktenskapen. Det finns hur mycket litteratur som helst om god familjepsykologi, hur man uppfostrar sina barn på rätt sätt, hur man bör lära barn hur liksom läsa, skriva, räkna. Vi har aldrig haft så mycket forskning som nu. Likväl så sjunker våra skolresultat. Familjer har svårare de senaste decennierna än tidigare att kunna hålla samman. Det är jättemånga splittringar, par som vill hålla ihop lyckas ändå inte. Hur kommer det sig? Vi klarar oss inte själva, är min tes. Det är Bibelns tes. Så när jag läser det här om att vi var döda, skilda från honom, så kan jag först känna, ja, stämmer det. Men ju mer jag tänker på det, jo, det verkar nog stämma. Så Jesus är störst och vi behöver en hjälte. Och vi behöver en riktig hjälte, i min tredje punkt. När Paulus har beskrivit det här svåra. Ni var döda, ni var vredens barn, ni var så att säga bortvända från Gud, tillvända bara till er liksom själva. Så kommer de två orden som många gånger har kallats för de mest starkaste orden i Nya Testamentet. De två mest kraftfulla, det står det, men Gud. Vi är i elände, men Gud. Vi är i svårigheter, men Gud. Ibland har kyrkan anklagats för att bara liksom vilja hålla ner människor, trycka ner och tala negativt. Kanske har blivit så ibland. Det kristna budskapet är annorlunda. Den är som en person som kommer till en läkare. Läkaren säger, du har en obotlig sjukdom. Patienten bryter ihop. Är inte obotlig, du har en mycket svår dödlig sjukdom. Patienten bryter ihop. Och så säger läkaren då, men det finns hjälp. Och helt plötsligt så vänds hela spelplanen. Och så stiger Jesus in här. Men Gud, säger han, han har gjort någonting stort. Han är rik på barmhärtighet, det vill säga uthållighet, trofasthet, även när det liksom motas emot mig. Barmhärtighet är någon som verkligen känner och förstår den andra personens innebörd. Han har älskat oss med så stor kärlek att fast vi var döda har han gjort oss levande med Kristus. Och så berättar Paulus att Gud är en riktig hjälte som sände sin son, superhjälte nummer ett, Jesus Kristus. För att rädda oss. För att befria oss. För att förändra oss och vända spelplanen. Det finns ett skäl, jag är övertygad om det, varför det är så populärt med superhjältsfilmer de senaste 5-10 åren. För vi längtar efter en räddning. Tydligare än på länge. Så kommer Jesus här och så skriver Paulus. Han har älskat oss. Han har gjort oss levande.
Han har uppväckt oss. Han har gett oss en plats i himlen. Funderar du på varför vill jag vara en kristen? Varför skulle jag vilja bli en kristen? Varför är det intressant att undersöka om det här kan stämma? Så är det på grund av detta. Att du kan få bli levandegjord. Du kan få erfara mer av Guds kärlek. Få bli uppväckt. Få ett andligt liv där det funnits en andlig död. Få ett hopp där det funnits hopplöshet. Få en frid över vad som händer när du dör. Jag får avsluta med att säga att Gud, han räddar med ett syfte. Och det här grundlade jag förra gången och får avsluta här nu. Han skriver att Gud räddar oss för att han vill visa sin överväldigande rika nåd i sin godhet mot oss. Alltså Gud vill beskriva, förklara för dig hur underbar, hur storslagen hans verk är och det verket är du. Och så slutar han med att skriva sista versen. Vi är hans verk. Det gäller alla, vare sig du är en kristen eller inte, men du kan få komma till, få börja leva i det här när du blir kristen. Du är skapad genom Jesus Kristus till att göra de goda gärningar Gud från början har bestämt oss till. Gud räddar med ett syfte att våran frälsning ska få resultera i att få rädda andra i ett tjänande. Vi är inte räddade bara för vår egen skull, utan att få tjäna Kristus, få bygga upp hans församling. Det är det som Paulus går igenom i den andra delen i Efesierbrevet. Jesus är störst, vi behöver en hjälte, det finns en riktig hjälte och du och jag kan få bli räddade och få lära känna honom. Låt oss få be tillsammans. Det finns en bön längst ner och du får gärna göra orden till dina egna. Vi tackar dig, Fader, för din godhet. Låt oss se vilket hopp och vilken kraft du kan och vill ge genom tron på Jesus. Tack att du räddar oss från andlig död till ett nytt liv med dig. Led mig och oss som församling genom din ande till de goda gärningar du från början har förberett oss till. I Jesu namn. Amen.